Du kan bara stå och le. Eller stå bara. Till det här YouTube. Där vi håller igång, filmar och spexar, prankar och idag lagar mat. Stämmer det? Det här är paradrätten med Lotta Lundgren. Välkommen. Tack. Du gillar att stå på din snyggsida, den är här. Jag vet. Så att jag får offra min. Och det var jätte... Kolla vad min sån här sida hänger, eller hur? Ja, kolla vad ful min är. Men kolla båda. Filma aldrig med den. Nej, vi båda hänger och tunt hår också på den sidan. Det där är Kalle Möller, Sveriges största elitist som har jobbat med tv-produktion i 20 år. Men nu klivit fram framför kameran för att bli igenkänd på stan här i Gamla stan i Stockholm. Hej på dig Lotta förresten. Hej, vad roligt att vara här hemma hos dig, som jag har förstått det. Mm. Det är hemma hos mig. Har du sett så rädda ögon någon gång? Alltså så rädda ögon. De blir ju rädda när du säger sådär. Krusbärs ögon. Nej, jag skulle säga att det är ögon. Hej. Ögon som lyser av oskuld. Han ska börja gråta känns det nästan. Jättefint. Kalle, jag var nyss i Italien. Jag köpte en present till dig. För jag ger den till dig på kamera. Och det kan liksom knytas an till paradrätten. Oj, oj. Det här är en liten ritbok som du kan måla något kul i, Kalle. Varsågod. Från en turistaffär. Men gud, vilken fin. Titta Lotta. Greve Inkeanti. En miniatyrbok. Alltså, kolla. Titta. Här skulle man skriva en liten Iliaden. Sjung och gudinna om vreden som brann hos Peliden Achilles. Olycksstiger hon var till tusende kval för Akajernas söner. Tror du att Lotta kommer imponeras av dina ord? Det här är innehåll. Det här är ändå hexameter. Och vad är din paradrätt av Lotta Lundgren? Nej, jag har ingen paradrätt så att jag bara tog något. Ja, nej, men så här är, jag jobbar ju med mat på riktigt. Då, så att ja, man kan liksom inte ha någon... paradrätt. Alltså du ville ju laga kärlekslasagne, om vi ska vara helt ärliga. Jag tänkte att den var min signatur och så hade den underbara Marcus Berggren. Alltså. Den var bränd för ett år sedan. Så att, nu gör vi, vad ska vi laga då? Jag tänkte vi lagar en sorts risotto som jag skulle säga är mer åt paellahållet faktiskt. Aha. Som jag gör med, ja ni vet ju, det är ju ris i. Mm. Och sen så gör man en buljong och i min buljong har jag apelsin, jag har citron, jag har lite chili, jag har vitlök, jag har fisksås. Det är en riktig fuskis, men den är jättegod. Sen så är det så, nu är det höst, då kan man äta lite kött om man äter lammkött. För i somras så föddes det en massa små lamm och sen har de gått ute och grejat med sina mammor och pappavaggen eller vad det är som pågår. Eller veganer, in... look away. Look away. Ja. De har alltså inte levt stallade och varit dåliga. Och nere i Nederländerna med holländska gänget liksom. Nej? Ja, nej. Så du har också tagit med dig egna knivar, skärbrädor. Det här, le crochetten, den dög inte för dig. Jag har faktiskt stekt sönder inte mindre än 5 sådana. Jag har haft lite tid på mig. Men det är ju ändå någon slags livstidsgaranti. Men sparar man det kvittot? Nej. Det gör man inte. Så att jag har lite gett upp på Le Creuset. Jag har gått över till det tyska alternativet som egentligen är originalet. Det är Staub. Och oj, den här det lät väldigt tyskt faktiskt. Staub. Och tillverkas också i Tyskland. Ich habe Deutsche für 5 Jahre gelesen. Hast du? Nej. Nej, aber du förstår. Ja, jag förstår. Nej, men det är liksom Arbeit in Deutschland. Jag har ritat den här för... Jag har ritat den för tyska Staub. Och va? Är det en egen kollektion, Lotta Lundgren? Ja, jag vet. Och de har producerat den åt dig? Ja. Och du har valt färgen gul? Ja. Men du har sålt den som din kollektion så här? Mm, servera och grejer. Vad tar du för den? Nu ska du föra det bästa. Nu direkt. 699 spänn. Ja. Vad ska vi dricka under inspelningen? Jag känner att vi alla vill ha någonting gott att dricka. Ja, jag ska se. Sommelieren. Och så var du där borta, har du skåp? Barskåp? Ja, man väljer också vad man vill. Oj, vad kul! Alltså jag, förlåt att jag hela tiden tar så mycket uppmärksamhet. Du är rädd för mig är det ganska stort att du är här. Det kan jag börja med att säga. Nej. Och jo, på riktigt. För jag värderar också väldigt mycket den personliga upplevelsen av smak. Och nu är det du som sätter gränserna eller agendan för dagen och jag är imponerad av dig. Och då hade du varit ganska specifik, men du hade ändå öppnat för massa prisalternativ. Så jag kunde inte hålla mig från något annat än att ringa en vän som är sommelier och tysk. Och så förklarade jag lamm och risotto. Ja. Då sa han, det här är en tysk, apropå en Pinot Noir, Pinot Noir. Som han sa, den där den kan crazy. Du köpa om du vill imponera. Ja, och det kan jag säga, det har du lyckats med. Åh, en sommelier kan... Och Lotta kom hit och började missanplassa, skar upp lammet, langer fram kastruller.
Annars blir vi aldrig klara. Gamla matstylisten och copywritern och tv-profilen. Ja. Författaren och skribenten. Här har vi en som har levt, som ni hör. Och den är väldigt mörk, alltså för att vara en pinot. Det är mycket färg, mycket pigment, det är annars ett ljust rödvin. Oj, det här är inte gratis. Nej. Gratis. Oj. Det kändes faktiskt dyr nu när du sa det, Lotta, jag håller med. Den är dyr. Det känner vi smålänningar direkt. Ja, ja. Alltså verkligen, det är inte tre apor liksom. Du har gjort molekylär hackad lök här. Och du hade med, det här stod inte på inköpslistan, tomater. Nej, jag tog med, jag odlar liksom svinmycket tomater. Alltså vi pratar kanske ett halvt ton tomater varje år. Det är inte klokt hur det har blivit. Nej. Så då tänkte jag så här, jag tar med mig lite. Jag älskar folk som gäster som tar med sig. Vi ska ju då laga en sorts risotto. Ja. Och den rätten har ju en inneboende problematik. Alltså det ser alltid ut som en bytta gröt. Det är inte vackert. Det är inte snyggt. Nej, och jag det är fult. Det är inte ofta det är jättegott heller tycker jag. Nej, men stabbig gröt. Mycket så här Västerbotten risotto på någon fiskrestaurang. Och man bara, jag fattar, Västerbotten är gott, men... Man kan göra risotto på många sätt, men jag säger grejen med risotto, det är att röra risotton. Inte ha i en massa ost och gegga med det. Nej, du menar att det är fejk lite? Mm. Det är ju ett sätt att få umami och få den en klistrig och sådär. Men jag tycker ibland smakar det ju bara smält ost. Och man blir jättemätt. Jag gillar inte att bli för mätt faktiskt. Nej. Jag får bli för det. Ja, jag tar lite smör. Jag tycker inte ens jag behövs här idag. Det tycker jag. Tycker du? Ja, men herregud. Tycker va? Du? Lotta! Massor. Nej, men Sofia. nej, men va? Alltså, det här har aldrig hänt att vi lagar med köksönkalle. Det här är avancerat verkligen. Det är molekylärhackade löken rätt ner i grytan. Ja. Är du rädd för stalkers? Stalkers? Nej, tyvärr. Jag har inte haft något. Aldrig fått en dickpick heller. Inte jag heller. Skål för det! Ja. I år kanske det händer. Miraklernas år som jag och Kalle kallar det här året. Ingen dickpick i år heller. Nej. Och ingen fitpick eller någonting. Nej. Jag tror att de andra bara ljuger. Att de har fått så mycket? Ja. Ja. Ingen nämnd, men liksom, nej, men en del... vissa har verkligen gjort en karriär av att ha fått det. Ja. Alltså vissa. Vi behöver inte nämna någon. Nej, och nu kommer riset redan. Och ja. Om du vill att jag ska göra någonting, då bara säger du till. Annars kan jag ju låta munnen gå. Nej, du är helt fantastisk. Har du lust att öppna en sån här lite rackare? Jag kan öppna med skruvkork, Lotta. Kommer inte göra dig besviken faktiskt. Kul. Man är ju sommelier, men man är konfirmerad. Nej, jag bara skojar. Kristi kropp till mig. Oh. Utgjuten. Den här var billigare, eller hur? Ja, det är en liten petit chablis. Det är enkla. Alldeles uppmärkt. Benjamin Ingrosso säger att man ska alltid ha samma vin i maten som man dricker. Ljuger han då? Ja, det stämmer faktiskt inte alls. Men det är ju ett enkelt sätt att få vin och mat att passa ihop. Och jag tycker inte man behöver ha liksom ett dåligt vin i maten. Nej. Benjamin Ingrosso har aldrig ljugit. Nej, det ska man säga om Benjamin. Vi älskar honom i det här programmet. Han är faktiskt en jävla... jävla talang. Jag tror han är en riktigt god kille, känner han. Nej, han är en god kille. Det här har Kalle berättat för mig förr. Ja. Att fisksås var den mest använda ingrediensen i antiken. Visste du det? Jajamensan. Jo, historieätarna. Förlåt, Lotta. Ja, galrum heter det då. Det är jobbigt för Kalle att han inte var... Kalle, hur känns det att du har mött din överkvinna? Jag älskar att någon pratar om sådana, alltså garum. Ja, garum. Alltså vi pratar antikens liksom mix mellan ketchup och surströmming. Ja, visst. Jaha, var kommer ketchupen in? Nej, men ketchup så tillvida att det är vardagssåsen. Hela västvärldens såsen finns hemma, ni vet. Och vi ville hälla chili i vattnet. Jag tog lite chili där. Men berätta något mer om antiken, ni som kan antikens miljö och samhällsliv. Eller vilken är din favoritkejsare? Jag skulle säga Lilla Stöven. Caligula. Jävligt spännande typ. Jävligt spännande typ. Jävligt fullständigt dåre. Tok i huvudet. Knulla bara utav helvete.
med syskon och systrar och pojkar. Oj. Och flickor och Game of Thrones. Det var ingen, ja, det var det faktiskt. Ja, och ond och mörda och galen, men det var ju liksom, alltså Claudius var inte mycket att ha hänga julgran heller. Och jag gillar Augustus. Ner och, men Augustus när kejsare Augustus i Rom regerade, han ville tjäna folket, han ville gärna se hur många människor det fanns i romarriket som var hans. Hur många människor det fanns i romarriket som var hans. Kan du sjunga? Nej, verkligen inte. Äntligen en gäst. Har jag sjungit i många band? Ja. Ja, det har du. Men vi spelade alltid så högt så det var ingen som hörde. Sen när, sen när man skulle spela in en skiva, då framgick det plötsligt. Och då fanns det inte autotune säkert? Nej. Alltså det fanns ju såklart. Nej, menar, det var inte uppfunnet. Jag menar inte att det ska vara, att du var gammal eller något. Jag är inte, jag är ingen, vad heter det, duperunge. Nej, men det, vem fan är det nu för tiden? Nej, skriv precis. En kommentar. Nej, men det var, det... Kunde Jenny Lind verkligen sjunga? Det vet väl inte vi. Hon fick bara hamna på 50-lappen. Oh, jag tror hon kunde sjunga. Jag menar, ryktet sa ju det, men... Jag kan vara lite så här... Alltså, det här är jättekonstigt snack. Jo, jag vet att ryktet sa det, men hur ska vi veta om hon kunde det? Oh, jag tror att 1860-talet så gjorde hon en USA-turné och när hon kom i båten till New York så stod det 100,000 pers vid liksom Battery Park och tog emot henne. De hade aldrig hört hennes röst. Nej. Fattar ni liksom snacket? Ingen kunde ju dock verifiera, det räckte ju med liksom en hörsägen. En, ja, men jag ska inte förringa hennes minne, det är jätteelakt. Tänk om någon står om 200 år och bara... Den här paradrätten, var den så bra verkligen? Var det så himla, var det så jävla genialt? Nej, men det var det inte. Men... Vänta, bryt, kan du? Jag är redo för min... Sluta, Kalle, håll upp. Hörrni, hej. Alltså, de är här. Hallå, där. Hallå, där. Välkommen till en fotostudio. Det är så stort. Vi ska göra en rolig grej, våren 2023, med premiär 23 februari på Rival i Stockholm. Lyssna på det här. Paradrätten live! Med Sofia Dahlén och lilla Kalle Möller och ni publik. Kalle kanske får sitta i publiken också. Var är du? Alltså, biljetterna till denna föreställning, så vi inte har en aning om vad det kommer bli. De säljs exklusivt. Den är redan skriven. För er som tittar idag premiär. Om ni ska kolla nu, den är redan släppt på kalo.se/paradrattenlive. Länk finns också här nere. Och det kommer komma gäster också. Kanske jag poserar, kanske ni får höra klaustrofobi. Kanske jag målar av. Sätt av sig, Kalle. Varsågod, Kalle, att jag tar med dig på den här resan. Och vi påsar, och vi kör. Vi syns den 23. Hallå där. Hallå där. Hej. Hej, hej. Hej! Ett, två, tre. Hej! En till. Fem till bild. Ett, två, tre. Det blir jättebra, Morgan. Tack. Ni får lyssna på Lottas nya podcast. Berätta om den. Vad heter den? Ja, men gud vad roligt. Men den får man inte lyssna på om man är under 30 år, tror jag i alla fall. Har du några som... Alla här är över 30. Alla här. Då så. Det är en podd om mat som man kan odla och hur man gör det. Mm. Det är jävligt kul. Det är jävligt intressant att förstå det. Det där är också framtiden. Ja, det är framtiden. Jag har en hobbyteori om att bondesamhället kommer komma tillbaka. Ja. För urbaniseringen. Och sen kommer det bli. Ja, och då står man ju där som ett fån om man inte ens kan göra lite egen mat. Du får 1000 svingoda maträttstips som vi förklarar hur man gör. Men gud. Det är jag och en tjej som heter Tove Nilsson, alltså jordkommissionen heter den. Jag säger det igen, jordkommissionen. Som mordkommissionen. Ordvits här från Göteborg. Oh. Jag sitter här borta och bara översköljs av dofter som är otroliga. Mm. Alltså apelsin och saffran. Och citron. Och citron. Och det är så mycket som händer här borta. Och jag blir tårögd. Men det är för att det är rökfyllt också i lägenheten. Rökfyllt och löken kommer hela vägen hit. Så det är mycket känslor som jag tampas med. Ja. Okay. Jag har en sak jag vill säga till dig, Lotta. När jag blev förtjust i dig så sa du ett ord om kärlek. Mm. Och nu blir jag rörd. För då sa du, jag kommer inte ihåg det ordagrant, jag kommer ihåg vad du gjorde med mig. Och det jag minns att du sa, kan ha varit ett sommarprat. Jag gick nämligen i Mexico City och jag var kär då i en yogaguru som bodde i Mexico City och jag kände mig ganska ensam. Då sa du att bjuda någon på mat
det är den största kärleksförklaringen du kan göra för någon. Och jag börjar typ gråta när jag tänker på det. När jag tänkte på det det betydde på riktigt utifrån ett överlevnadsperspektiv, ett socialt perspektiv, matens funktion i alla människors liv, oavsett om du är duktig eller om du är intresserad eller... Det är så jävla fint, ursäkta mina svordomar. Och det vill jag tacka dig för. Och jag tänker, när upptäckte du det? Att mat är den största kärleksförklaringen? Ja. Jag tror faktiskt att jag vet att det sedan jag var barn. Jag tror att man uppfattar det budskapet i alla fall, även om man kanske inte formulerar det så redan från när man är liten unge. Och man märker att det finns vissa tanter i ens liv, det kanske är mormor, farmor eller någon sån, som liksom sällan säger orden, jag älskar dig, men ständigt vill ge en mat, ständigt vill kolla att man har det bra med mat. Och man förstår så här, tante Lura står 12 timmar i köket därför att hon älskar oss ungar så mycket. Mm. Och det är riktat till oss. Och sen håller de på också så här, vi är så magra och så. Fast egentligen är det inte därför, utan det är att de måste bara få utlopp. Och det tycker jag, det har i min familj varit väldigt tydligt att det har funnits här, men inte alltid jättebra på att säga orden, men väldigt omtänksam och pysslig med mysiga grejer. Ja. Det var fint formulerat tycker jag. Ja. Jättefint. Så jag ser matlagningen som omsorgen förkroppsligad här i mat. Därför är det också jobbigt när människor inte tycker om ens mat, eller när man vill inte äta eller vill ändra på ens mat jättemycket. Eller att man själv känner sig missnöjd innan man presenterar. Man har gett någon så dålig kärlek. Ja. Då bannar man ju sig själv på ett sätt. Men jag har faktiskt märkt en sak. Många människor tycker att det är jobbigt att laga mat, och jag kan förstå det, för att så sett det är inte så olikt att liksom städa eller tvätta eller någonting. Gör en syssla. Det är bara en syssla. Och man kan tycka så här, gud, ska jag alltid lägga min tid på det här till alla och så där. Men om man ser det lite mer på att jag gör det här därför att jag har det här att ge någon. Mm. På riktigt, jag har detta att ge och det finns människor som vill ta emot det här. Mm. Då blir det på ett helt annat sätt än om man liksom pliktar med det. Man mer ser det som, och så tror jag att jag ser det så här, gud, jag kan den här saken, jag har den här grejen, jag har något att ge. Mm. Det är jättefint. Det var skönt att höra, för jag kan själv bli så här anal med de här orden. Mm. Alltså jag älskar orden och sånt. Men du har ju helt rätt i. Ja. Varför ska det vara det viktigaste om man känner det ändå typ? Man kan säga att det är väldigt gratis att säga jag älskar dig. Det är liksom det som att upprepa ett historiskt klotter inne i en tunnel liksom. Mm. Det är ord, och det är klart att de är laddade, men på ett sätt tycker jag att det kanske är vettigare att visa grejer i handling. Bra. Och omsorgshandlingar om andra människor. Mm. Jag tror faktiskt att den är starkare, va? Det här behövde jag höra faktiskt. Ja. Jag skulle vilja säga, Sofia, det är ju precis du. Mm. Du är ju världens finaste på att bara du ser när liksom man ser i kors. Och jag tror inte ens du hinner registrera det, utan du ställer det direkt och gör Per Dahléns äggmacka. Eller, alltså du är ju väldigt... Det kan du skoja om att man är en feeder, men det handlar ju om att ge kärlek till någon som behöver. Och det där är väldigt automatiserat. Så det skulle jag säga. Om jag får återknyta till hur det här påverkade mig, det jag fick en koppling till, så kommer jag ihåg att när jag gick där i Mexico City och kände mig lite osäker på vad jag var i för typ av resa, både topografiskt och emotionellt, så gick jag till en supermercado och så handlade jag allt för kärlekslasagnen. För jag tror att du är i det här programmet. Gjorde, alltså det var så här Karl Johan svamp eller något. Oj. Man bara, hur fan hittar man det i fucking Distrikto Federal som det heter i Mexico City. Men det hittade jag, och hasselnötter. Och så gjorde jag den. Va? Och det blev så jävla god. Kalle. Och så kommer Marcus Berggren och gör den när du... Vi börjar gråta igen. Det är alltid så mycket känslor på radrätten. Wow, Kalle, vad fint. Jättefint. Tack, Lotta. Men tack själv. Det betyder jättemycket. Men jag vill då säga att nu blir jag lite rörd.
Nej, men jag blir det faktiskt, för att jag tycker att det är helt, det är ju en sjuk grej det här att man gör en kokbok, och jag vet alla har gjort en kokbok. Alla era grannar har gjort en varsin kokbok, säkert. Men det här med att någon tar ens recept, går hem och lagar det, äter samma grej, någonting som jag hittar på, som jag tänker så här, är det här gott? Jag tycker det, då kanske. Mm. Men alltså, det är ju ett särskilt band ändå som man hittar på där. Vi sitter här och äter, vi delar ju någonting då. Mm. Fast vi faktiskt träffas för första gången i köttet, så att säga, här och nu idag. Det är ju jättefint. Tack så hemskt mycket. Du står här och gör en analys av vad paradrätten är. Mm. Alltså, i alla fall är ju vår förhoppning, eller hur, Sofia? Mm. Så kanske man inte alltid lyckas, men det är ju det som är så fint. Så här, vi gör något tillsammans, och det är så vi lär känna varandra bäst. För genom mat så visar vi kärlek, och jag tror att alla relationer bygger på att även om du inte älskar någon direkt, så är det ju den kärleksfulla vägen som är vägen till att lära känna någon. Och många skriver till oss att paradrätter hjälper dem i en ätstörning, och de vågar äta med oss när vi sitter här och äter och sånt. Och att man vill aldrig att mat ska vara något jobbigt, fast det är ju det för så många. Så då känns det också viktigt ju. Gud, jag blev jättepåverkad. Mm. Ja, men det kan vi säga det att alla ni som har delat mat eller lagat de här rätterna som har gjorts i paradrätten. Alltså det fattade ju ni, antar jag, hela tiden att ni var med om en mycket större grej. Det var en jättestor middag. Men vi måste skåla. Ja, men skål. Vad fint. Nej, men det är så här, vi äter, det är gott och så, om man dör om man inte äter då och så. Ja, ja. Men jag menar, det är ju ett sätt att mötas. Det är ju, det går ju ut på det här jag ger dig, och vi sätter oss ner och vi är tvungna att titta varandra i ögonen och umgås, och vi har liksom ett möte och en stund. Det är liksom, det är det enda mat ska hålla på med. Ja. Och den då är just nu, alltså inte just nu, men man kan ju tro när man tittar på matlagningsprogram att maten, alltså det som händer här, är väldigt viktigt. Jag uppskattar ju så att ni inte filmar ner grytan som om det här är det intressanta. Nej, men det här är inget matlagning. Det här är mycket intressantare. Ja, här är mycket intressantare. Det här är också mycket intressantare. Alltså möten mellan människor, det är det. Det här är bara lite klister mellan människor. Så, skål! Skål, skål, fantastiska Lotta. Tack! Det är det nya bebis. Så. En kvinnas lust, en kvinnas skärm. Jag är en kraft av otrons varg i mig. Jag följer mitt inre larm. Och när jag säger du, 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 du. Och ser dig djupt i ögonen. Håll hårt i hjärtat nu, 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 nu. Innan du förloras i mig. I mina veners drömmar. Du måste bli lite äldre för att bli erotisk. Säg topp tre erotiska män. Erik Hart. Jo, det kan man ju tänka sig. Det kan man ju tänka sig. Paradrätt. Vad kallas den här otroligt vackra rätten? Det är nog en sorts blandning mellan risotto och paella faktiskt. Med bara lite stekta lammkotletter. Det är både chili och saffran, citron, apelsin och vitlök. Lite fisksås i den här. Slängde ihop en tomatsallad. Du kokade tomaterna och skalade dem så här vackert. Odlat dem själv. Ja, jag trodde. Jag fick plötsligt känslan att det liksom, jag ville ha dem utan skal jättelätt. Du känner en clean bara. Att de skulle suga åt sig lite mer av dressingen, och mycket riktigt gjorde de. Mm. Gott faktiskt. Inte en ostig risotto. Åh, det var så gott! Ja, gott faktiskt. Mm. Goda smaker. Ja. Mm, det är goda smaker. Och jag tycker så här ska en hösträtt se ut. Ja, färgglad. Säng. Ändå sommarens skördefest. Kloka ord. I Kristina från Duvemåla. Mm, du gillar? Du gillar också? Jag gillar. Ja, man.
Ta det lilla lammet. Och alla veganer, look away. Och lite pinot noir. Ah. Skål. Jag alltså jag njuter. Mm. Det är som en dejt. Du är så underbar. Du är det. Nej men tack Lotta. Mm. Jag kan knappt kolla på dig. Nej, det behöver inte. Du sa en rolig grej som jag tänkte fråga dig om i en intervju. Du bara, det är så roligt att säga upp sig. Och så sörjde du lite att i tv-branschen är det inte riktigt så som i reklambranschen. Nej. Där man verkligen så här, går in till chefen. Man blir uppsagd innan man vinner. Alltså, jo, alltså, det kan man lugnt säga. Mm. Tack Petri Star liksom. Mm, nej, jag blev utlösad. Nej, nej, vi är så tacksamma för allt vi har. Tack gjorde Jesus om Allah och Buddha och Ganesha. Man kan ju gilla många olika. Ganesha är en av mina favoriter. Min också. Mm, kul. Ganesha är bara ett härligt namn typ. Googla. Man vill ha en dotter som heter så här Ganesha Dahlén. Ja, kulturell appropriering. Men kanske. Jag är också mycket för enkla namn på barn, typ så här Karin och sånt. Du behöver inte leva upp till något. Lotta. Anna. Anna. Sofia. Charlotta. Nej, nej, jag heter inte ens det. Nej, du heter ju... Lotta. Du heter Lotta? Lundgren. Välkommen till parolletten. Tack. Men du gillar att säga upp dig. Alltså jag tycker som en inspiration till många som sitter där nu och står i vägvalet så här i miraklernas år. Där allt kan hända. Mm, det är en väldigt tuff känsla faktiskt. Hur ska man göra det? Är inte då? Som att göra slut som är fullt av fruktansvärt. Fy, det är det värsta jag vet. Värsta jag vet. Alltså värsta. Värsta. Lämna mig hellre. Verkligen. Bara jag slipper göra slut. Ja. Ah. Mm. Men så jag upp så känns så här. Hallå! Ja, lite nyheter för er. Jag tänker inte jobba här mer. Och ofta de blir jätteförvånade. Ah. Det känns så kul. Men sen kan man också bli, det har jag blivit flera gånger när jag har sagt upp mig. Så jag har sagt upp mig, gått in med precis den tuffa som en tuff cowboy som kommer in och bara säger. Nu är det så här, nu är färdig jobbet. Tack för den tid som var. Och sen har den andra ofta en gubbe och suttit så här. Va? Va? Slutar du? Japp. Och sen har både jag och gubben börjat gråta. Och det är ju konstigt läge ändå. Det var inte det och, du tänkte. Gubben, det räcker med att gubben ser så lite ledsen ut så börjar jag så här. Förlåt. Gud vad svekfullt. Vad var din bästa sån uppsägning? Nej, det var min första. Reklambyrån Forsman Bodenfors i Göteborg. Den är jättekänd. Ja. Oh ja, det var Sveriges bästa reklambyrå. Men liksom, varför var det din bästa då? Det är för att jag var så ung. Jag tror att jag var så ung och då satt en gubbe som var liksom 55 år. Och då snackade vi verkligen gubbe, inget hår och liksom så här. Och skitmycket pengar. Och så gick man dit och bara, du... Hej då, säger jag. Adjö. Goodbye. Då känner man sin första, så här, den lilla vibrationen av oj, jag har makt. Det har jag aldrig haft i hela mitt liv för jag är barn. Mm. Och nu har jag en sorts väldigt tvegad, tveksam makt. Fattar du vad jag menar? Ja. Eller hur? Ja, det här var jättegott. Mm. Jag älskar... Man kan vara rädd för både saffran och apelsin i mat. Behöver man inte vara. Nej, man behöver inte det. Nej. Jag vet inte ens... Du gjorde ju allting bara. Jag fick åka med på Lotta Lundgren-tåget. Det var underbart. Det var skitlack. Och Kalle är från Östermalm i Stockholm. Nej, men vad roligt. Grattis. Det låter väldigt kul. Jag är så dömande som är från Grästorp. Nej, men jag är från Hisingen, betongen. Ja, och du är dömande inte Kalle. Det är storsint av dig. Det är så lätt för mig att döma Kalle. Överklassen är otroligt trevliga människor. Nej, men jag älskar, jag vill ju umgås. Otroligt trevliga människor. Oj, alltså jag socialt gäng. Kommer aldrig få vara del av dem. Men, jo, men man är så ju trevligt. Leonardo DiCaprio i Titanic när han får låna en kostym och komma upp och äta. Mm. Förlåt Kalle, jag skulle ha köpt den. Jag tyckte det. Nej, men det är otroligt. Nej, men sluta. Det här är ju allvar. Det här är ju gott på riktigt. Ja, det är gott på riktigt. Jag vet. Men det var länge sedan det var gott på riktigt. Förlåt alla tidigare gäster. Men jag måste förlåt kycklingar då. Det är ju något med apelsinen. Ja, jag vet. It's crazy. Ja, fast också med chiligt. Du gillar ju inte när du är för stark, Kalle. Det här är perfekt. Det här är bara så att man vaknar. Men den här kokta tomatsalladen, vad fan är det om? Den är inte tokig. Den är inte dum alls. Det här är så gott. Det är så gott så att kärleken... Den utstrålas ur porerna på den här lammet som galopperade. Den galopperar rikt Pegasus i munnen. Hercules.
Det är faktiskt gott fast det nu har svalnat betänkligt. Men du konstnär med smaker och färger och odlar allting. Jag vet att jag låter arg, men det är så jag visar min kärlek, Lotta. Du, det jag tycker är så fascinerande med din liksom, verbalitet kring maten och ditt perspektiv på ja. Andra konstformer, det är att när det kommer till njutning, då spelar det ingen roll om du har sex. Nej. Eller om du äter mat. Nej. Eller om du tittar på en bild eller läser en bok eller kollar på en YouTube-serie. Alltså, vissa, och nu kanske jag är jättedömande mot folk, men det handlar inte livet om att hitta den strängen hos sig själv? Vad är det som gör att det vibrerar i snoppen eller i hjärtat eller i tinningen eller på en tungspets? Men sa inte vi att livets mening är njutning i ett annat avsnitt en gång? Inte livets mening kanske, men det är livets salt och socker. Nej, men jag skulle väl säga att det är däremot en konstform och en kapacitet och någonting som man ska träna på, för att det finns flera olika sätt att äta. Ett sätt är att bara skyffla in och liksom bli mätt och så. Jag säger inte om, ibland är det bara det man vill. Men mat är också ett kulturellt uttryck. Det är också ett personligt och kreativt uttryck. Och att göra det bra, det är på ett sätt att, det är i alla fall ett budskap i det att säga så här: jag gillar bra samtal, jag gillar bra möten. Jag vill att det ska vara en värdig stund när vi ses. Jag vill göra den vacker, och det behöver inte vara dyrt. Nu gjorde vi ganska flott mat här, det är kött. Det måste inte vara det. Mm. Men att du ger det en form av värdighet, det tror jag. Ja, vi är tillbaka till det där vi pratade om. Och har man kanske problem med att man är för mycket i huvudet kring ångest eller kring funderingar eller orosmoln, då är ju att jordas och att göra något praktiskt som skapar överlevnad är ju att fly eller i alla fall stänga av massa snurr. Alltså mat är ju perfekt. Ja. Och då är det inte att skyffla i sig maten, utan det är att träna på att så här, laga det långsamt. Kila ur bild nu, Kalle, och hämta det du ska. Han visar alltid. Oj, nej, vad är detta? Visa inte nu, Kalle. Jag ber dig det sista. Vad är detta? Jag skulle vilja tacka dig för din närvaro här genom en symbolik som jag bajtar på i stunden. Men det har lite med Caravaggio att göra. Ja. Det har med det som växer, tror jag, symboliserar den här rörelsen jag har talat om. Ja. Rörelsen mot njutning. Och då tänkte jag på, ja, men du är sommelier och mat och växter och så. Det finns någonting i vinlövets kraft. Så att jag försökte bara omringa dig i ett vinlöv. Va? Va? Vad hände? Jag gjorde ett försök. Kalle, du är så vacker. Av dig idag. Du är så vacker. Varsågod. Va, vilken otrolig gåva. Vilken, vad fint. Tack snälla. Kalle, du är så men röd. Gud. Kalle. Jag är så röd idag. Jag vet inte vad det är. Vänd dig här mot där idag. Titta vad fin hon är. Vilken krona av vinlöv. Du är så fin. Ja, du är så vacker. Nej, men det här var ju... Och den, men... om du inte vill behålla den och rama in den så kan vi elda upp den. Jag vill genast ha den. Här och nu. Här har vi ett ljus, så eldar vi den här nu. Nej, är det gal? Okej. Gud, du måste förstå hur grejer ser ut. Men Kalle kan ju se sånt. Kalle ser sånt. Ja, han är en konstnär. Ja, han är konstnär. Du har ju också... Så hur jobbig han än är så är det jag känner. Så har jag en fetisch för munnar. Om man har fetisch för munnar, då kan titta på Lotta Lundgrens munnar. Ja, den är ju just det. Alltså, jo, tack! Ja, det har man ju fattat sen historieätarnas tid. Men alltså, otroligt vilken vackert. Vilken mun! Alltså, vilken mun! Vilken läppar! Nej, men nu får ni ge det. Lotta Lundgren, tack för att du ville komma till paraden! Alltså, in här! In här, hörni! Alltså, tjejer! Tjejer! Man får inte säga så, va? Jag älskar tjejer som är bra tjejer. Men hon kan ha en komplimang till oss, Kalle. Vad sa du? Vad roligt. Vad fint det här var. Vad rör, vilken fin kväll vi fick. Allihopa, laga den här rätten nu. Ja, vad gör man om man inte vill ha lamm? Du tar kan man... ha stora räkor, du kan ha avokado, du kan ha ett förlorat ägg. Receptet står här nere, lyssna på Lottas podd som heter... Jordkommissionen. Oh, och så syns vi nästa vecka igen. Mm. Tack så jättemycket. Hej då! Say it. Aye. Goodbye.